Tjenare, tjenare, tjenare. Det är jag som är spelbebisen från... Jag heter Tomplinen. Och jag ska spela lite Minecraft nu faktiskt. Kommer kul. Hoppas jag får många... klipp. Alltså spel... Nej, men... Många som tittar på det. Jag ska börja med en ny värld. Ska heta... Spela med Tomplinen. Överlevnad, alternativ, fusk av, bra. Skapstrukturer på, stammar, på, klar, skapa ny värld. You must be crazy, then I hope you leave me, then I love you, you're only. Inte snö, come on. Åh, en låda. Hallå, jag har inte dött det skinnet. Vi hackar lite. Jag vill inte vara i snö egentligen, men jag hackar lite träslång. Hur många får. Men det är bra, då kan jag bygga sängar. Ah! Vart tar du vägen? Kanske är det här. Jag har glömt att prata, men tjena, vilken... Alltså, kan man komma ner här på något sätt, eller? Nope, där vill jag inte gå ner. Alltså... Måste jag hitta någonstans att bygga mitt hus på? Ska se här... Behöver jag inte mer trä, tror jag inte. Hello.
Lava. Aj. Här vill jag absolut inte komma. Ja, avstår. Nu ska vi se. Tänk iron här. Och så kommer jag inte upp här. Jag får... Jävlar. Var jag på mål? Svår. Wow! Coolt. Ja, det var den här alltså. Shit. Den spånar. Sa du? Spåna zombies här. Måste ta sönder dem. Det tar så jävla lång tid. Och så här kan vi bygga. Men att... Glöm prata latin och stör mig bra. Vi kan bara spela 2 minuter till tyvärr, men... Jag kommer göra flera videoklipp. Och det är skitkul om man... Det är kul att köra online och så. Men nu bygger jag mitt hus här. Inte så jävla stort, men man kan gå runt. Behöver inte vara stort för slutet. Har inte så mycket att bygga med nu. Säg att det räcker. Och det räcker precis, och så har jag facklar. Så. Kanske jag ska bygga inåt här. Och så är ingen sån, ja. Ska vi se. Där har vi den. Ja, så. You might be crazy, I hope you leave me, and I love you, you're... Nu ska vi se, vad vill jag hacka? Så. Så. En trädörr ifall det kommer monster och så. Helst behöver man en järndörr för annars kan zombie slå igenom. Behöver bygga en ugn också innan vi slutar. Ugn. Thank you.
Vi behöver sluta där. Hoppas ni kan se alla videor och hoppas ni gillar det. Men vi tar och slutar där. Hej då!